tryck fan gott och fint och jävla topplar. Ja! Fuck you, fitt fuskare. Tryck fan gott och fint och jävla topplar. Mycket. Nu kommer Ludo dö efter en 6. Där dog han. Vad sa du? Va? Va? Fint. Va? Det är 4 pang för häst. Då vet man då att man ska aldrig let down on Ludum. Fy fan gott och fint och jävla topplar. Fint snygg ut. Flyg jävel. Jävla fan. Är de blind? Kolla streamingkåge, får ni se på hässen. Ja du. Fy fan gott och fint och jävla topplar. Ha inte flit. Det gör bara 50. Oh, jag är där! Där! En sötis. En sötis! Alltså, vem är det som låter som en hund? Det är honken! Vilket jävla monster. Jävla monster. What? Fy fan gott och fint och jävla topplar. Höga, höga! Bakom! Oh my god! Vad droppbil! Anselmo! Fy fan gott och fina jävla pollar. It's Ludy, bitch. Kom, här! Diget hit. Mongos! Ja, jag kommer att one digan med och så kommer vi tillbaka. Nej, chilla. Vi går tillbaka nu. Spara kanske. Fan vad nice. Kom där, då. Helt. What? Vad fan händer? En noscope på folk höger och vänster. Ja. Ja. Ja, vet du. Han får 3 stycken, hur? Kolla på det. Ace igen. Hur jävla dålig är ni på CS? Jag måste acea varenda runda för vi ska vinna nu. Oh, the bait, okay. Nu blir jag fan förbannad. Bait ludig. Oj. Fast det. Ace! Ja. Jag fick 2. Lyssna på bil. Nej, det är bort. Förlåt. Det är bort. Vad limpa som dödde mig. Nej! Vad fan händer? Nej, nu. Åh, jag gjorde det. Ska vi gå all med? Ludy, helvete, sluta spela som ett CP. Inte ens roligt. Vad gör jag? Du ligger sist på scoreboard, du tar ju inte ens. Vad är den sjukaste graden av depression? Okej, det där är. Det där är det. Han är bra med dig. Alla men vad? Håller ni på? Alltså. Nej, han pushar med stör. Men! Hur har man förlorat en runda? Jag kommer hem en gång nu. En till. Yes! Såja, såja. Klipp det där, klipp det där. Jag fucking vann det där. Va? MVP. Vänta, vad gjorde du nu i slutet? Jag vet inte vad jag gjorde. Ja. Ja, det är inte över än. Ta pistolrundan så tar vi det till 11-7. Du blir fan kört! Oj, Ludy. Ace! Ja, men tjena. Vad gör du? Back to back, sick rounds. That's how I do, man. Det flöt inte så bra i mun där. Back to back, sick round. Känner att jag blir jävligt less.
Fan vad coolt. Alltså kan jag komma och slå det om 3, 2, 1. Aj! Aj! Jävlar vad hårt jag slog. För jävla lång armhav. Jävla mongo. Förlåt. Cosplayen. Du vet vad som händer när vi kliver in. Poppa häst som det var ingenting. Vi loaded upp mappen, vi kör Inferno. Med muggen på B, det är klart han turn up. För du vet det är klart han pangar. Du kör mot P5 snabba i pannan. Skriver i chatten och gnäller om fusk. Det här är vår talent, steppa upp. Ludi på backup, muggen blir flashad. Ludi han flankat, får det tap tap, best in team.